Om det är så att en fil är för stor till exempel för att skickas via e-post så hur får jag reda på vilken storlek filen du har? Ja, här har jag två exempel. Jag kan äh, sätta pilen ovanpå och då dyker den här lilla etiketten upp där det står att storleken är 21 kilo. Och äh, i Pixel är den här bilden 420 gånger 316 Jag kan också högerklicka och välja egenskaper och då får jag reda på att den här är 515, det vill säga en halv mega. Jag kan uh, få reda på ännu mera egenskaper på det här viset. Jag kan också gå till Explorer-fönstret Via den här så väljer jag detaljer och ser då storleken på de här filerna. Jag kan också sortera enligt storlek.